Hej och välkomna hit. Melvin, 5 år, och Isabelle, 3 år, sitter här i min soffa. Och de har drabbats av en ovanlig men mycket svår muskelsjukdom där barnen försämras gradvis hela tiden och nu sitter i rullstol. Och det går att hitta ett sätt att bromsa upp den här sjukdomen, men landstinget tycker att det är för dyrt. Vi ska höra lite grann om den här historien. Välkomna hit hela familjen som sitter här. Mattias, pappa. Och så Melvin som sitter bredvid pappa. Hej. Och så är det Isabelle. Och så mamma Cecilia. Ja, det här är ju en muskelsjukdom som är ärftlig och väldigt ovanlig. Och det märkliga är ju att ni båda, utan att veta om det, bar på anlagen. Mm. Ja. Och vad hände när Melvin föddes, om vi börjar med det? Vad märkte ni? Han föddes. Och, ja, men det var väl som en normal barn, kan man säga. Var lite sen i när han började krypa. Och sen började han gå i samma veva. Mm. Han var 10 år. Ja, han började gå lite innan. 10 månader ungefär. Och innan han ont i benen så lände han... Och kan det inte gå? Nej, han fick ont. Och det märkte ni ganska snabbt att det var lite vingligt, eller? Ja, 1,5 så börjar ju undersökningar, för då blev ju inte gången bättre. Och då får ni besked efter ett tag, för det är många undersökningar man gör. Man vet inte vad det är först. Nej, det var ett helt års undersökningar. Mm. Det började med bara en sjukgymnast. Mm. Och hon blev inte klok på det, så hon kopplade in en läkare. Och sen blev det magnetröntgen på Melvins 2-årsdag, så han blev nedsövd och magnetröntgen. Och sen slutade alltihopa med ett enkelt litet blodprov. Så ganska exakt 1 år efter vi startade fick vi reda på det. Och förkortningen av den här muskelsjukdomen är SMA. Mm. Och jag pratade här med en professor vi ska snart få träffa som säger att det är besläktat med ALS, att musklerna förtvinar hela tiden. Mm. Hur reagerar ni? Det här är ju ett sånt allvarligt besked. Den dagen vi fick reda på att Melvin hade det, då bröt vi samman. Mm. Men så sa Cecilia att idag får vi vara ledsna, imorgon tar vi nya tag. Mm. Och det har vi levt efter. Det är så lever ni hela tiden. Mm. Men nu sitter Isabelle här, och det är otroligt olycklig slump att även hon har den här sjukdomen. Och då behövdes det bara ett blodprov. Mm. Precis. Mm. Vad innebär det? Melvin, du sitter i rullstol. Mm. Ja, och det gör Isabelle också. Men du gick förut. Ja, men nu kan du inte gå. Nej. Har du ont i benen? Nej. Ibland. Har du det ibland? Mm. Okej. Okay. Och Melvin har inte jag. Vad sa du att Melvin? Melvin har också ont när han trillar. När han trillar. Ja, just det. Vad innebär det här i er vardag? Hur ser det ut? För att barnen behöver ju... Då kan han inte gå längre. Och Melvin kunde gå till för länge sedan. Sista minnet vi har var hans 3-årsdag. Då åkte vi dit. Vi firade den i Danmark, så vi åkte dit med en specialbyggd bil och helt ny rullstol. Mm. Och när vi körde hem så kan vi inte riktigt minnas att han gick. Nej, han gick där. 3-årsdagen är sista dagen vi minns att han gick. Och sen har Melvin suttit i rullstol. Mm. Ja. Är det jobbigt? Nej, för du är så van, va? Vi har jättefina bilder på Isabelle och dig när ni sitter i båda i rullstol och håller varandra i handen. För ni är kompisar verkligen, verkar det så. Ja. Och du berättar också att ni racer ibland. Vem vinner? Det är du. Ja. Är han snabbare, Isabelle, än vad du är? Än så länge. Mm. Ja, det här är ju 2 jättehärliga barn, men ni ser ju hela tiden hur det gradvis försämras. Mm. Vad ser ni? Hur märker ni det? På Melvin är det ju att han har lite mer kämpigt vid förkylningar och såna här saker. Med andningen? Eller? Ja, med att kunna hosta själv. Mm. Så vi har ju fått ganska nyligen en sån här hostmaskin. Den trycker ner luft och sen så drar den ut igen. Mm. För att underlätta. Mm. Det är väl det vi märker mest i försämring på Melvin. Men nu är ni också i kontakt med andra
som har barn som har den här sjukdomen. Mm. Mm. Och som kanske har hunnit längre i sitt förlopp. Mm. Vad är det som ni är rädda för kan hända? Vi är ju rädda att andningen ska få ännu jobbigare. Mm. Och att det ska behövas ännu mer hjälp om det behövs idag. Mm. Av olika slags maskiner. Mm. Hur mycket jobb är det att ta hand om barnen? Kan ni lämna dem på dagis och skola? Ja, Melvin har resurs på dagis. Ja, dagis. Ja, precis. Nästa år så börjar jag på Stora. Nästa år börjar du skolan, börjar på Stora nästa år. Mm. Okej. Okay. Och ni har ju så himla fina rullstolar får man ju säga också. För att det står kung på din. Och vad står det på din, Isabel? Vad står det där? Prinsessa. Prinsessa står på hennes. Men jag ser ju att ni försöker liksom hitta hela tiden vägar i det här. Men bakgrunden är oerhört allvarlig. Och ni har en fight som ni håller på med nu hela tiden. Det är också den organisation som du representerar och har bildat, eller förening. Ja, jag och min fru bildade en förening. Fight för att få den här livsviktiga medicinen. Mm. Och vad har ni fått för besked? För det är en väldigt dyr medicin. Det vi har fått som besked är att om man har typ 3 så är det nästan nattsvart att få medicinen. Men, och det är det barnen har, för det finns olika typer. Ja. Och den allvarligaste är typ 1. Ja. Mm. Och där, nu väntar vi in sista beskeden. Men vad vi har hört bakvägar så ser det ju mörkt ut även för dem. På grund av att det kostar väldigt mycket. Mm. Vi har, ska vi säga, försökt att få tag på en av dem som sitter i en organisation, ett råd kan man säga, som handlar om nya mediciner och behandlingar. NT heter det, som är en del av kommunernas och landstingens råd. Mm. Och de förhandlar nu med läkemedelsbolaget om att det här ska bli möjligt. Vad kostar medicinen? Jag är inte helt hundra på att jag har exakta uppgifter. Men jag har hört ungefär 5 miljoner första året. Mm. För båda barnen? Nej, per människa. Mm. Och sen runt 2,5 till 3 miljoner resten. Och behöver man det då? Och då behöver man det flera gånger per år sen i fortsättningsvis? Ja, 4 gånger per år. Mm. Hur känns det att man säger nej till, än så länge i alla fall? Jag tycker det är skandal. Mm. Jag undrar vad människovärdet är någonstans. Mm. För det här är ju ett besked som ni har levt med nu ett tag. Mm. Att ni inte får det här medicinen. Mm. Mm. Hur hanterar ni den här fighten? Vad gör ni? Det får jag också vilja kämpa ännu hårdare. Vi får pengar. Mm. Ni vill ha pengar, ja, så att ni kan få medicin. Mm. Har ni träffat andra barn som har samma sjukdom? Nej. Alice. Alice heter hon. Just det. Hon badade med Melvin, sjukgymnastiken. Ja, just det. För det är en väldigt ovanlig sjukdom. Det är inte många barn som har det här, så ni är en liten grupp som fightas, får man säga. Mm. Mm. Vad sa du, Isabel? Eller sjukdom. Och eller sjukdom. Mm. Hörrni, vi ska göra så att vi ska ta in en professor som ni, alla de familjer som har den här sjukdomen i familjen, känner väl till honom. Han är professor, barnmedicin och specialiserad på just det här. Möt honom alldeles strax, ska ni få höra vad han säger.